Men det är ju så att bostäderna kräver ju inte bara, eller fler invånare kräver inte bara bostäder utan även ökad service. Och jag vet Björn, du är här någonstans. Där, Björn Bernstorp Redestam, planchef i kommunen. Jag vet att ni... Ola Tuvesson. Tack. Det finns artiklar du har skrivit, Ola, på nätet. Om man googlar så hittar man mer att läsa. Björn, du är planchef här i Helsingborg. Och jag vet att ni diskuterar många frågor, både stora och små. Men det är tre frågor som du tänkte speciellt ta upp ikväll. Smyga ut och hämta vatten. Är den på? Ja. Ja. Och det är bland annat det här med att fler invånare inte bara behöver bostäder utan också ökad service. Så vad betyder den här ökade befolkningen? Nu har vi pratat väldigt mycket bostäder och hur vi kan bygga och förtäta och så vidare. Men det här övriga då? Mm. Skolor, infrastruktur, annan typ av service. Mm. Nu har alla stått här och jag kommer nog hoppa ut här för det är jag van vid. En del av er har jag träffat. Jag kände igen ett antal ansikten. Jag jobbar som sagt som planchef i Helsingborg. Jag är med i arbetet när det gäller stadsplanen kan man säga. Men inte direkt ansvar. Men däremot det jag jobbar mycket med är den här clinchen faktiskt när det blir verklighet. När jag faktiskt träffar människor när vi stöter och blöter det där som ja, i det övergripande kan liksom kännas enkelt och självklart. Och där finns ju något komplicerat i det övergripande också. Men sen ska vi ner i verkligheten och krångla med den där motorbanan som det ligger en soptipp under egentligen. För jag tittar på den många gånger. Kan vi göra något annat? Men liksom bara sådär, var hamnar vi? Och ett antal av er har jag träffat då faktiskt. Kai, Dan har jag träffat många gånger och så. Och det tror jag att där har vi liksom, du sa att man får prata, du kan prata hur du vill och det brukar jag också göra. Jag tänker att jag tar några chanser nu. Alltså jag tror det lite, men Helsingborg, vad tusan är det? Det finns något som heter Geniuslocke, ja, men då kan vi prata om Landborgen. Vi kan prata om ravinerna, vi kan prata om Öresund. Men det som har fascinerat mig, alltså en av anledningarna till att jag tycker det, att jag valde att jobba med Helsingborg, jag ville jobba i Helsingborg, det var någonting i själen i Helsingborg. Och det finns något stockkonservativt i Helsingborg, men som krockar med något fantastiskt att hela tiden utveckla ändå. Liksom det går inte ihop den här ekvationen. Alltså vi har någonting vi vårdar och ändå vill vi hela tiden utveckla. Och 1850, då på 10 år så fördubblas antalet människor. Hur tusen gick det till? Stan växte ingenting. Men det var faktiskt här, ut med grisarna och in med människorna i stallarna. Så enkelt var det. Då kunde man lösa det på det sättet och nu tror jag faktiskt vi står inför någonting nytt som vi ska hitta lösningar på igen. Och hur tusen de ser ut, det vet vi inte. Nu kastar vi upp det här och vi ska ha en riktigt bra diskussion. Hur tusen löser vi dagens Helsingborg och hur löser vi framtidens Helsingborg? Men det jag kan konstatera att under 10 års tid, 700 bostäder, Björn, lyckas med det. Det har vi aldrig lyckats med. Vi har haft allting klart för det. Det har inte riktigt byggts de här 700. Men så hände det någonting här. Och det kan man säga att det var 2013. År efter år. Då var det som var modellen. Men 2014, helt plötsligt så börjar vi se att antalet människor som börjar öka. Det ökar oavsett om det byggs bostäder eller ej. Men vi har någonting vi måste hantera. Och vi behöver bygga minst 10 000 bostäder om året. Det är en ökning med 40%. Alltså självaste ökningen är 40%. Det är liksom något häftigt vi har att ta tag i här. Och bostäder är det som vi hela tiden kommer tillbaka till. Jag tror när vi pratar stadsplanen blir det väldigt mycket bostäder. Det här är ett projekt som jag tycker är spännande och intressant. En del av modernismen. Men det här är Söderpunkten med sina för- och nackdelar. Det var något supermodernt när det byggdes en gång i tiden. Det står inför en jätteomvandling. Men det som jag kan tycka är så intressant med detta, förutom att man får en filmstad, får en ny kraft in i Söder, så finns här en idé om att föra till
70 bostäder. Och jag skulle kunna vara jätteenkel och säga men vi bygger 22 stycken höghus av den här typen om året. Och då har vi löst hela problematiken. Och det är inte många grönytor eller många odlingsområden vi skulle behöva gå ut i. Men när vi var inne på den här statistiken. Ja, vi pratar om att vi växer med 2 500 personer. Visst det är mycket. Men det som jag tycker är riktigt intressant. Det var någon som ställde frågan här. Vad är det för människor? Och det handlar inte om vilka människor det är. Men man kan se att det var 9 500 människor som flyttade in. Och 7 500 som flyttade ut. Det tyder ju på faktiskt att ja, men vad är det som händer i Helsingborg? Vad är det för strömningar? Och i de här strömningarna finns ju faktiskt att olika människor har helt olika behov. Helt olika syn. Det finns jättemånga som vill bo så här. Och sen kanske ha en odlingslott. Det finns många som kommer vilja ha en villa med villaträdgård. Men den liksom, vi kan säkerligen odla inne på 35 olika lösningar till förtätning. Jag tror vi kan få ihop 140 000 olika syn i Helsingborg på hur vill jag att det ska vara. Men när är det där knådandet? Hur kommer vi fram? Och där tror jag att vi måste lämna den här siffran. Utan vi måste prata också vad är kvalitet? Vad är kvalitet i vår stad? Vad är kvalitet i boende? Och jag brukar resonera så här att bostad är ett värdeskydd. Boende är ett sammanhang. Det måste vi ha med oss. Vi lyckas inte alltid för vi har vissa mätetal som vi följs upp på. Men det vi vet med oss är att skola. Vi ska bygga minst en FT9 skola om året. Det är ingen lätt uppgift. Det handlar inte om att bygga den utan det handlar om att hitta den där platsen. Vad får man plats med en ny FT9 skola om året? Vi ska klara vård, arbetsplatser. Ja, vi är ute och tittar väldigt mycket på våra industriområden och det finns jättepotential i förädla dem. Vi kan säkert få in mycket bostäder där, men det vi inte får glömma bort, det tror jag att arbetsplatser är faktiskt en nyckel till bostadsbyggandet och människors välbefinnande också. Många gånger när man pratar om bostadsproblematiken så är det planerna kommer inte fram tillräckligt snabbt och så vidare. Men grundläggande är faktiskt att människor har möjligheten och rätten till ett arbete. Att det är där som man faktiskt har en del av den här självsäkerheten i sig själv men också faktiskt skapa förutsättningarna för att kunna betala för den här bostaden. För att Sverige är en tämligen fullständigt avreglerad marknad idag. Det är marknadsreglerna som styr oss. Och sen kom vi in på infrastrukturen, grönstrukturen, jätteviktig. Klimat kommer jag vilja prata om. Och sen sist men inte minst det med delaktighet. Hur får vi med oss medborgarna i det här? Och där kan jag konstatera efter ett antal samråd i mitt liv att det finns många olika syn. Ibland kan jag känna så här den perfekta avvägningen, den är fullständigt grå. Ingen fick precis som de ville, ingen var nöjd. Men det är ju en del av den här samhällsdynamiken som vi faktiskt kommer i clinch med här. Och sen det som inte gör det lättare, det är att vi har ett, precis som Stina är inne på, vi har ett tydligt uppdrag. Man kan säga att den strömningen finns bland planerare, arkitekter, kulturgeografer och så vidare. Kommer man ner till Alnarp eller om vi kommer ner till länsstyrelsen så är det för täta, bygg inte på den goda åkermarken. Och den finns också väl förankrad i stadens politik som jag ser det. Jag tror genom samtliga politiska partier idag så är den synen då att huvudsakligen ska vi ändå jobba med förtätning. Sen om vi kommer lyckas med det fullt ut, det vet inte jag. Men det kommer vara ett viktigt steg. Och i den här förtätningen så ligger ju faktiskt en evig konflikt. För i förtätningen, då ska vi få plats med allt det här. Allt ska in i det här. Och där ligger en avvägning vi ska jobba med. Och ibland brukar jag tänka så här att ja, det kommer bli bra, men det kommer göra jäkligt ont. För vi kommer få slakta heliga kor om vi ska nå fram. En viktig punkt som strömmar runt i våra huvuden idag, det är att förhålla oss till det som René var inne på. Det regionala sammanhanget. Och det här regionala sammanhanget, det är inte bara infrastrukturen i sig, utan det handlar ju faktiskt om
människors syn på sin vardag, på sitt liv. Jag har ett antal medarbetare som faktiskt pendlar in varje dag från Malmö, Lund. Otroligt kompetenta medarbetare som tillför Helsingborg jättemycket. Och likadant har vi medarbetare som pendlar åt andra hållet. Och där tror jag inte vi kan sitta i det lilla Helsingborgs hörnet och tänka inte bara utifrån vårt perspektiv utan att få den stora infrastrukturen att fungera. Utan där måste vi in, även när det gäller den dagliga planeringen, in i minsta detalj. Den här bilden lever nog kvar i stadsplanen. Jag kan inte drömma om något annat. Har Helsingborg levt under många års tid. Det är tanken att utvecklas utifrån den infrastruktur vi har. De 10 stycken pågatågstationer vi har. Hur tusen fick vi 10? Ursäkta språket. Men hur fick vi 10 pågatågstationer? Ja, men det handlar ju om att hålla linjen. Alltså en uthållighet. 10 tågstationer inom lilla Helsingborgs gränser är faktiskt en otrolig tillgång som vi har. Men det handlar ju om den här uthålligheten att planera hela tiden in i detalj. Långsiktigt, långsiktigt, långsiktigt. Var väljer vi att bygga bostäder? Var väljer vi att förtäta? Det handlar om att hitta de rätta lägena som förstärker stationsläget. Maria station är ett sådant läge. Men sist men inte minst faktiskt den gula ringen här som är knutpunkten. Och det är en tillgång, men som vi också kan förstärka. Men det tror jag att här har vi en väldigt enkel liten detalj. När vi pratar den här regionala planeringen, alltså när vi pratar höghastighetsbanor, vi pratar Västkustbanan, så kan tanken på en bro utifrån Oceanhamnens pir in till knutpunkten vara en lika viktig del av det. Så det här är en liten detalj som vi dagligen har med oss. Att helt plötsligt så fick man 300 meter från en centralstation till 30 000 kvadratmeter arbetsplatser och 350 nya bostäder. Som man faktiskt kan se ute på plats. Nu börjar jag dra igång det arbetet. Det här är jätteviktiga detaljer. Det är anledningen till, får vi den här lyckade infrastrukturen, att Wihlborgs valde ändå att gå in och satsa på ett sådant kontorshus som de gör här. Man kan tycka mycket om dess utseende eller ej, men det som är viktigt här, det är platsen. Det är platsen för dem. Alltså att här kan vi tillskapa nya arbetsplatser och de känner en trygghet i detta. Men det handlar inte bara om H+, utan det kan handla om en sån här bild som känns ganska osexig. När jag gick på lunch idag så kom jag på Björn, smart, du ska ha en annan bild. Du ska ha en bild på en buss, du ska ha en bild på Helsingborgs Expressen fast från Malmö. Jag vet inte om ni har sett de här dubbelledade bussarna som ser ut som spårvagnar. De ändrar färg, de kommer inte vara Malmögröna utan de kommer vara limegröna. Helsingborg jobbar med den här tanken. Och det handlar om att även de delar som inte har det här korta avståndet till en tågstation, hur ska vi få dem att leva? Hur ska vi göra den här dagliga resan både inom Helsingborg men också till en knutpunkt lättare? Jag råkar veta att den kommer på besök imorgon, va? Ursäkta? Den kommer på besök imorgon, va? Den kommer på besök imorgon, ja. Så man kommer kunna komma och titta på den. Jag vet inte om det är öppet att man till och med kommer kunna få provåka den. Nej, det vet jag inte. Men här har vi med oss då, men vad har detta med stadsplanering? Det tror jag att vi måste ha med oss den i vår stadsplan, skapa förutsättningar. Men det vi kan känna när vi som tjänstemän sitter och pratar om detta, beroende på hur man modellerar med infrastrukturen, om vi kan få till ytterligare komponenter i något sånt som Helsingborgs Expressen, så kan vi öppna upp helt nya möjligheter, andra områden som vi inte har föreställt oss och jobba med i framtiden. Och det här kan jag direkt koppla då till projekt som Drottninghög, Fredriksdal och Närlunda. Tre av våra miljonprogramsområden. Jag brukar poängtera att Rydebäck är faktiskt också ett miljonprogram. Miljonprogrammet var väldigt mycket. Där i den bortre delen av bilden här så går Vasatorpsvägen. Här är då Helsingborgs Expressen tänkt att gå. Skapa helt nya möjligheter för oss och skapa kraft i en vilja att utveckla en stadsdel som Drottninghög. Där en del kommer kunna renoveras, bevaras, men också en del troligen kommer rivas. Vi kommer bygga nytt. Vi går i dagarna ut på samråd med cirka 200 nya bostäder på Drottninghög.
delvis på befintliga parkeringsytor, men det handlar också om att möblera om i befintlig bebyggelse. Den här Helsingborgsexpressen kan knyta an till centrum vid Drottninghög. Helsingborgsexpressens hållplats kan bli den nya mötespunkten Norden i förhållande till Fredriksdal. Så infrastrukturen som knyter an till regionen kan bli otroligt viktig in i det lilla. Nu Björn, har du en viktig fråga kvar. Nu har du 2 minuter på dig. Mm. Och då kommer klimatet. Klimat. Det här är jättesmå. 2 minuter till klimatanpassning i Helsingborg. 2 minuter klimatanpassning i Helsingborg. Denna, och sen ska vi, när vi nu ska jobba med förtätning, så ska vi krocka med den här frågeställningen. Klimat. Jag tror för väldigt många kommer klimat, alltså i det dagliga samtalet handlar det om de stigande havsnivåerna. Men i mångt och mycket kommer detta faktiskt handla om något helt annat. Det kan handla om regn, precis vad som hände i Bjuv. Det kan hända i Helsingborg. Det har hänt inom stadens gränser också. Här pågår idag ett stort arbete med simuleringar där man räknar på, ja, men vad klarar Helsingborg av? Och vad innebär då den här anpassningen? Alltså är det liksom steg för steg eller är det stora greppet vi jobbar med? Jag tror i mångt och mycket idag kommer debatten att handla om att Helsingborg måste ta det här stora greppet direkt. Vi måste bygga den stora vallen. Eller vad det än månde vara. Ja, det kan vara en del av det, men det är inte lösningen vi är framme vid idag. Och jag tror inte det är hela sanningen. Det kan vara resan från att när vi jobbar med H+-området så höjer vi marknivån med 1,5 meter hela vägen. Björn, vart är vi nu någonstans? Förlåt mig, nu är vi på väg in med färgerna. Bron som jag pratade om tidigare ligger strax här bakom upp till knutpunkten. Det här är den första detaljplanen med arbetsplatser och 350 bostäder som har vunnit laga kraft. Och den är laga kraft nu? Den är laga kraft. De är igång och börjar förbereda markarbeten. Här har vi på något sätt kunnat jobba med ganska jungfrulig mark. Precis som vi varit vana vid när vi varit ute i Mariastaden. Där har vi kunnat hantera dagvattnet på ett väldigt öppet sätt. Vi har kunnat plantera det från början. Men när vi jobbar med förtätningen in i staden och i den befintliga bebyggelsen, där man kanske inte riktigt har tagit den här höjden historiskt, där måste vi också börja jobba med den här frågeställningen och tänka till. Och det kan då vara i en sån liten detalj som blir väldigt praktisk, som är faktiskt den bild jag tänkte avsluta med. Känner ni igen er var vi är någonstans? Det här är Landskronavägen och där uppe har vi Allers. Nu är detta bara ett exempel, men här kunde vi konstatera i de simuleringarna vi körde att här hade vi ett större problem än vad vi trodde, ett ganska oväntat problem om det skulle bli stora regn. Att här sitter vi med ett stängt område, här skulle vi kunna få översvämningar. Och det kan det handla om när vi i den dagliga planeringen får en fråga på en industrifastighet, möjligheten att utveckla, att vi går in och tar diskussioner med dem. Är det möjligt att vi köper in den här skogsdungen av er? För den är faktiskt industrimark idag. Planlägger den som grönområde och då kan koppla det mot Lussebäcken. Att vi skapar nya översvämningsytor. Det kan vara i de här små, små detaljerna hela tiden att ständigt passa på när tillfällena ges. För det tror jag absolut nödvändigt för att vi ska kunna klara stadsbyggandet. För att olika intressen har vi och intressena kommer ställas mot varandra, men vi har faktiskt bara en gemensam framtid ändå. Då måste vi föra en dialog på en god nivå, tycker jag. Och här blir det en kombination egentligen av rekreation, översvämning och biologisk mångfald. Här kan det vara en kombination av rekreation, biologisk mångfald, men också faktiskt skapa ett utrymme för att klara en del. En liten del, men ändå en viktig del av den klimatpåverkan som vi måste fånga upp idag. Tack så mycket, Björn. Tack. Bra.